There was a scenario that happened. There was a friend of mine that was killed because of his sexual orientation and activism. So after the death of David, I started thinking I would lose my life. Jag heter Ebba Kleberg från Sydow och gör den här serien tillsammans med Saab. I 6 avsnitt så kommer jag träffa människor som arbetar för att se till att Sverige fortsätter vara ett tryggt och fritt land att leva i. Vad är det egentligen vi försvarar i Sverige? Vad är det som är så speciellt? Går det ens att se, ta på eller känna det vi vill försvara? Jag vill försöka förstå det från grunden och träffa därför beteendevetaren Manda Rydberg. Du Manda, med flera års erfarenhet från bland annat Karolinska och företagshälsovård. Hur mår vi svenskar egentligen idag? Ja, enligt WHO:s lista, The Happiness Report, så mår vi ganska bra. För vi ligger högt upp på den listan. Om man kollar på lycka psykologiskt så hänger det väldigt tätt ihop med behovstillfredsställelse. Och generellt sett så har vi en hög behovstillfredsställelse här i Sverige. Och vad är det här för behov då? Våra basbehov är det fysiska. Vi behöver frisk luft, sömn, mat, behovet av säkerhet. Att vår omgivning är förutsägbar. Att vi känner oss trygga, att vi har ett hem, en inkomst och att vi har det sociala. Och när vi har de behoven tillgodoförställda, då kan vi sikta högre. Och på det sättet få en möjlighet att fokusera på frihet, jämställdhet, självförverkligande och självbestämmande. När vi väl har checkat av de här behoven, då njuter vi inte av dem längre. Nej, det är helt enkelt så vi programmerar det. Vi reflekterar inte över våra basbehov förrän de är frustrerade. Och det gör ju att vi uppskattar när någonting är förutsägbart. Och Sverige är ju väldigt förutsägbart. På vilket sätt är samhället förutsägbart? Vi kan lita på vår regering och också på våra medmänniskor. Och att man gärna vill uppleva att landet är generöst. Mm. Okej, så vi är lyckliga, men tar vi vår lycka för givet här i Sverige? Alltså att få älska den vi vill, känna trygghet och leva i frihet. Jag ska träffa Naomi som kämpat hela sitt liv för att få göra just detta. So you're an activist, politician, feminist, mother, what am I forgetting? Christian, sometimes it's contradictory, but yeah, I am those many things. You grew up in Uganda, your parents were immigrants from Rwanda, but then you also had to flee your country. Why? Because I was speaking about issues that were contradicting with my society, with my culture, and with the legal status that Rwanda has. What issues were those? Those are issues of sexuality. They are issues of same-sex relations. What was it like living as an open homosexual? Did you realize you were risking your life? There was a scenario that happened. There was a friend of mine that was killed because of his sexual orientation and activism. So after the death of David, I started thinking I would lose my life. So, however, I had not decided to flee my country. Even when I came to Sweden, I had actually come to do a human rights course that was sponsored by SIDA. And during the stay, something happened to my office. The authorities come and raid the place, and then they started asking, if you tell us where this woman is, we are not going to arrest you. But if you continue covering up for her, we are going to arrest all of you, we are going to close this office, you are going to be in jail, so you must tell us where Naomi is. And I was forced to seek for asylum. But here in Sweden, you could continue your journey as an activist for human rights and, of course, for LGBTQ rights. Tell me about that. In Gävle, I started Pride, and yes, I'm happy that now these questions are penetrating all the society. So from your perspective, what rights are we taking for granted in Swedish society? Utbildning, because it is free. Then there is ban drug. Really?
you just give birth, then you are paid to give birth. Oh, I think we do quite a lot of work though. It's because you guys never moved out of this country and lived somewhere. So if we come here, there are some things we see and we are like, wow. However, there are some small things that still need to be dealt with. Issues of integration, issues of labor market, issues of mixing races in labor markets. There's a lot of work to be done. Mm. Ja, det är lätt att känna sig ödmjuk inför Naomis livsöde. Hur hon kämpat för det som vi så lätt tar för givet. Kan vi vara säkra då på att alltid kunna leva fritt eller behöver vi försvara den rätten? Jag ska träffa Nils Funke för att prata om hur våra friheter är skyddade. Nils, du är journalist, författare, undervisar om yttrandefrihet, tryckfrihet på Stockholms universitet. Kan du definiera yttrandefrihet? Yttrandefrihet är en möjlighet, en rättighet för var och en att ge uttryck för sina åsikter, värderingar och känslor. Det ska vara fritt fram på alla, inom alla discipliner, alla ämnen och kunna ge uttryck för idéer och värderingar utan att det sitter någon och censurera det här. Det är en förutsättning för samhällets utveckling. Tänk bort att Dagens Nyheter inte finns längre eller att vi inte kan lyssna på P1 Morgon eller hitta i det sociala flödet. Va? Vad har vi för samhälle då? Ja, det är ju ett tyst och slutet samhälle där makten, överheten, för att uttrycka det lite högtidligt, kan göra och bolla med oss lite som de tycker. Är det någonting som är unikt för Sverige? Ja, det är framförallt den här långtgående meddelarfriheten vi har, alltså en rätt för var och en och lämna uppgifter för offentliggörande i till exempel tidningar eller radio- och tv-stationer. Vi har levt med Facebook i 15 år, med Instagram i 10. Vad har det gjort med vår yttrandefrihet? Jag ser ju det där som en stor demokratisk landvinning. Ja. Att vi har fått... Glädje med att säga det, jag håller med. Ja, så är det ju, va? Det är ju i nivå med lite, tryckpressen kom hit i slutet på 1400-talet, va? Den var ju revolutionerande då. Vad kan vi då göra för att försvara yttrandefriheten så som vi känner den idag? Enkelt uttryck, använd den. Den bästa garantin är aktiva medborgare som då använder sina fri- och rättigheter och tar del av information och även yttra känslor, åsikter och värderingar. Jag hade inte kunnat säga det bättre själv. Vi som lever i fria samhällen måste ju verkligen försöka se till att använda de här friheterna och rättigheterna. Vara aktiva medborgare, uttrycka oss, gå och rösta och givetvis säga ifrån mot orättvisor, i stort som smått.